så här. Att Fredrik var skyldig oss pengar. 200 000. Och vi vill ha tillbaka dem. Ring ambulans! En liten present till Lilleman. Wow! Ja, han behöver distraktion efter allt som har hänt. Din man driver en stor marijuana-produktion. Det har han gjort i många år. Den dagen han blev skjuten så skulle han ge mig ett USB-minne med hela hans nätverk. Allt om din bror och Steinberg Antonsen. Ibland kan polisen få för sig att fråga om saker som de inte har med att göra. Då är det bäst att bara säga, jag vet inte. Vem tog ni då? Broman. Era jävla idioter! Jobbar du för Christian Broman? Var är pengarna? Vilken bra namn! Gud! Varför släppte du ut honom? Men hjärtat, jag släppte inte ut honom, han smet. Och så kom bilen. Jag är så ledsen, älskling. Hörru, Vi kan göra ett fint kors till honom. Och så skriver vi hans namn stort. Ska vi skriva bus? Hur ska jag tänka ett så bra namn nu? Vad tycker du ska stå på korset då? Gabriel. Gabriel är fint. Mamma, jag vill att du är med och gör korset. Älskling, jag kan inte det. Jag måste iväg. Var ska du någonstans? Jag måste ordna en grej. Måste du åka? Jag kommer tillbaka så fort jag bara kan. Jag ska också iväg snart, så... Nej, ni är hemma idag. Det är inget att diskutera. Och så är ni snälla mot varandra. Och särskilt mot Linus. vill du att jag ska följa med dig? Nej. Ta hand om ungarna du. Se till att de sköter sig. Men du, var försiktig. Du får resten nästa vecka. Det är svåra tider nu, Berg. Du är ju en fin träningslokal. Train and achieve. Den ger inte så mycket. Och en blomstrande grönsaksaffär. Du, det var mest Fredrik som... Allt det där ligger nere nu. Väldigt bra system ni hade. Hur gick distributionen till? Ja, det var Fredrik som... Jag fixade transporten. Fick fram bilar, men jag vet inte vad så mycket om... Nu fattas det 12 000. Men jag säger, du får den nästa vecka. Jag lovar. Vi får väl ta en titt. Det var guld, va? En Winston. Gulligt. Den tar vi. Det enda jag vet är att Fredrik hade en kontakt som vi andra aldrig fick träffa. Majoren. Han skötte om distributionen av det gröna. Och vi fick pengar. Går Martell för nu för tiden? Martell? Det är ingen Martell. Det är en Meijer, jävla idiot. Aj! Fan, 8-10 000 kanske. Släpp. Vi närmar oss. Nej, men vad fan, Barry. Kom igen. Hur fan ska jag förklara det här för Kattis? Det är ditt problem. Nej. Det där är konst.
Det där är Kattis. Den har ingen som helst värde. Nej, men ett par tusen får jag nog säkert för den. Om inte Broman vill ha den så tar jag den. Hänger den över sängen, tror jag. Tack. Ses nästa vecka. Hallå där. Är Gustav inne? Ja. Gustav! Tjena. Ska vi? Jag tror jag borde stanna in idag, typ. Vadå, är det husarrest? Nej. Eller alltså, Du borde bjuda in henne, Gustav. Jag bjuder en kopp te eller något. Var en gentleman. Ja, vill du komma in en stund? Ja. Hej. Vad händer? Va? Vadå? Men jag hörde ju en smäll. Ja, nej, det var en tavla. Vi har haft inbrott. Va? Kattis är inte här. Hon är med Winston på judo. Ja, men det var det jag ville prata med. Jaha. Jag tror inte du vill prata med henne. De tog 2 tavlor. Vadå, tog de bara tavlor? Ja, en konstälskare kanske. Vet du vem det här är? Är det Anna Bromans? Ingen aning. Han påstår att Fredrik är skyldig honom 200 000. Ja, det är inte omöjligt. Du, Niklas har berättat vad ni har gjort. Det här är fan ditt och Niklas fel att jag har hamnat i det här. Den här jäveln har varit hemma hos oss och hotat min familj. Han har mördat barnens hund. Vi hittade en hängd i markisen utanför köksfönstret i morse. Får se. Hallå? Nu glömde du ta dig skorna. Det är nog en av Brommans. Hej pappa! Akta, det är glas på golvet där. Vad fan är det som har hänt? Va? Har vi haft inbrott eller? Hej Sonja. Jag var nere i kiosken en sväng. Jag var borta kanske 5 minuter. Som tur var så tog de inte tvn i alla fall. Kan inte du gå och kolla om den funkar? Tog de bara tavlorna eller? Ja, 2 stycken. Kom. Jag måste gå. Hej då. Alltså jag kan handla mig men den på mig. Och de hörde väl att jag kom så de fick de väl inte med sig med. Du, gör det inte. Fattar du? Det är för farligt. Och det är ju lätt för dig att säga som sitter här och inte behöver ta hand om Linus som är helt knäckt över det här med hunden. Och tycker att det är mitt fel. Och den här polisen då? Han har ju 0 koll. Han kommer ju aldrig hitta Fredriks mördare. Han har ju ingenting att gå på. De har ju ingenting. Jag börjar bli trött. Jag får ta hand om Broman själv. Ta hand om Roman. Vad tänker du göra då? Ska du ge honom en varning då, eller? Ska du skrämma honom? Du sa ju att jag skulle ta hand om firman, eller hur? Sonja, du snackar om Broman som om du visste någonting. Du har ingen aning om hur farlig han är. Jag tror jag har märkt det. Vart ska du? Sonja! Ursäkta. Absolut. Hej! Vad länge sedan. Hur mår du? Du känner väl Broman? Christian Broman lite? Ja, vet jag inte riktigt. Hur får jag tag på honom? När man har en restaurang i huset som man bor i. Jag tror att han brukar hänga där rätt ofta. Il tempo, du vet. Bra. Ha. Lycka till.
man här. Vi har inte öppnat. Hallå, vänta! Där har du dina pengar. Du kan räkna dem. Sen låter oss vara i fred, okej? Vadå? Släpp. Aj! Fan! I'm afraid women's slip has gone too far in Sweden. Excuse me for one moment, please. Barry, vad håller du på med? Jag sköter det här. Okej, släpp henne. Händerna på bardisken. Sära på benen. Vad är i väskan? Det är 200 000. Det är allt jag har. Och min man är död och jag har inga fler hundvalpar som du kan hänga. Så att jag hoppas att du lämnar oss i fred nu. Din man, säger du? Fredrik Ek? Hej, Sonja. Ja, det är mycket du inte vet om mig. Till exempel att jag är vegetarian. Jag älskar djur. Skulle aldrig låta någon döda en hund. Aldrig. Är den här killen också vegetarian? Ja, det vet jag ingenting om. Han jobbar väl för dig? Varför tror du det? Därför att jag vet vad Fredrik har gjort. I min värld, i affärsmannens värld, så är det två saker som gäller. Det är pengar och det är förtroende. Pengar är som regel inget problem. Det kan man få tillbaka förr eller senare på ett eller annat sätt. Men förtroende, det kan vara ett stort problem. Utan förtroende så är det ingenting. Och på grund av det din man och hans kumpaner har ställt till med så kan jag inte längre visa mig på gatan utan livvakter. Ja, utan såna här ociviliserade personer. Och det är ett stort problem. Jag kan inte längre följa mina barn till skolan. Mina barn har ingen pappa som kan följa dem till skolan längre på grund av dig. Kom igen då. Och sparka. Kanin. Vad är de andra? Där uppe, tror jag. Följ med mig ut så ska jag lära dig något. Okej. Det här är grundpositionen. Okej? Nu ska du tänka på mig som den där stora, feta kung fu-monstret här inne. Och så ska du ha koll på mina armar hela tiden. Okej, om vi börjar så här att du slår mot mig så parerar jag. Och så attackerar. När du är i balans. En gång till. Paff. Bra, okej. Nu gör vi tvärtom. Jag slår mot dig, du parerar och attackerar mig. Är du med? Okej. Bra. Och sen ska du attackera. Du vill inte. Men du, tänk så här. Om du gör precis som jag säger så kommer du bli så livsfarlig att inte ens Gustav vågar gå på dig. Va? Vad säger du om det? Okej, vi provar en gång till. Bra, nu börjar det haja vad det handlar om. Va? Det här är 2 knivar. Men de här, det är 2 ormar. 2 livsfarliga, listiga ormar. Okej, nu kör vi. Jag slår mot dig. Okej, kom igen. Vilken träff!
Jäklar, nu är du inte så rädd för mig längre. Bra. Nu kör vi igen. Rör på dig nu. Linus. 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 Kom igen nu, Lilleman. Kom igen nu. Grabben. Så ja, så. Du behöver inte vara rädd. Jag fick en idé. Jag tror att vi kan hjälpa varandra, du och jag. Om du hjälper mig med mitt problem så kan jag hjälpa dig med ditt. Jag vill inte ha din hjälp. Din bror Niklas tror att han är trygg i fängelset. Tror inte att han slapp väldigt lätt undan sist med några små sår i ansiktet. Vad vill du att jag ska göra då? Steinberg och Antonsson pratade om Fredriks distributör. Jag skulle vilja använda den distributören för eget bruk. Där tror jag att du kan hjälpa mig. Ja, men hur ska jag vet väl inte vem det är. Det är en mycket hemlighetsfull person, men om det är någon som kan få kontakt med honom så tror jag att det är du. Och om jag gör det då? Som jag sa. Förtroende. Alltså jag har ingen aning om Han går under namnet Majoren. Tack för pengarna. Wow. Vilken plats. Ja. Min lilla plats. Jag tog med någonting till oss. Jaha. Alltså jag vet inte om en så bra idé. Kom igen. Här. Kappa. Nej! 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 Jättekul! Vem är det? Det är Jill. Jill! Vad fan är Jill? Gustavs flickvän. Vad har de gjort? De har tagit piller. Gustav! Vem är det? Vad har ni tagit för piller? Ecstasy, det var... Vadå ecstasy? Nej, inte jag! Hon! Vad fan? Var ska du? Till sjukhuset! Vad fan? Absolut inte! Upp på ditt rum! Nej, men lägg av! Upp på ditt rum med dig nu! Upp på ditt rum! Är du allvarlig? Upp på ditt rum! Men vad... Jävel! Och du med! Jag har inte gjort något. Upp! Jävla kärring! Vet hennes föräldrar om ni Ja, får jag har med? ringt dem. De är på väg till sjukhuset. Det är ingen stor sak. Hon kommer bli bra igen. Fan! Lukas! Ja, förlåt Sonja. Jag skulle inte ha släppt in henne. Ursäkta, skulle du kunna flytta bilen? Ja, självklart. Berätta. Så det gick bara jättefel. Vi hade lagt piller på tungan och så kysste vi varann och hon råkade typ svälja båda. Råka? Du fattar att hon kan dö, va? Ja, jag fattar det. Det var inte meningen. Fan. Hur länge har du hållit på med det här? Jag tycker inte du har med det att göra. Har jag inte med det att göra? Ska vi åka in till Maria Pool så får du träffa någon som talar om... Sluta! Det var första gången. Titta mig i ögonen och säg det.
Det var första gången jag svär. Jag fattar inte varför du blir så upprörd. Jag vet vad pappa höll på med och du var med på det, så ja. Du, blanda inte in mig och pappa i det här. Du är för smart för det här. Det är tunga droger. Ja. Ja. Jag ska inte göra det igen. Vad skulle du säga om vi flyttade utomlands? Skulle du tycka om det? Nej. Eller varför frågar du ens det? Nej, det var bara en tanke. Oj, vad snällt. Ja, här är en lista över Fredriks alla soldater. Jag skulle behöva veta hur mycket som finns där ute. Om det finns tillräckligt för mig och barnen att flytta någonstans där det är säkert. Du säger inget om det här till pappa, va? Lova. Har det hänt förut att Linus skissar på sig när han hör en motorcykel? Gjorde han det idag? Ni sitter här uppe. Stackarn. Det är inte bra. Men Sonja, du är en bra mamma. Ja, det vet jag inte. Jo, du är bra. Du är lugn, trygg. Du är bra. Det är... Ja, men... Jag kollar upp den här. Okej. Hej. Får jag sova hos dig? Men det är väl klart du får, hjärtat. Kryp ner. Du är vaken. Kan inte du springa idag? Nej, jag orkar inte. Nej. Jag ser. Men jag älskar ju dina teckningar. Jag brukar alltid få se. Det var då. Varför låser du ditt rum? Att Linus inte ska sno mina pennor. Hur ska jag kunna komma in och städa då? Du, som aldrig är hemma. Det är väl? Nej. Antingen hos Kattis, hos Hanna, eller på marinan, eller på något annat ställe som inte har någon jävla aning om vart det är. Du vill inte ens när pappa låg på sjukhuset. Men älskling, du vet att jag hade gjort vad som helst för att vara där med honom då. Vet du vad? Jag ska vara hemma hela dagen idag. Jag lovar. Snälla, klockan är inte ens 7.
God morgon. Nu är vi här igen. Vad trevligt. Jag har precis städat upp efter ert förra besök. Ni har 2 datorer som är våra. Kan du samla din familj i soffan när du är snäll? Visst. Barn! Upp och hoppa! Polisen är här! Igen! Var är dina pojkar? De är på övervåningen och sover. Gå och väck dem. Det kanske inte är någon jättebra idé att han går upp med tanke på hur Linus mår. De ska göra husrannsakan. Ja, nu igen. Nice. Oj. Förlåt det. Samla din familj där nere och håll dem där. Håll koll på dem. Ditt ansvar. Hörru, det där är min dator. Du kan inte ta den där. Men jag behöver den till skolan. Med alla porrfilmer. Ja, skitkul. Har du sett Ninas rum, eller? Va? Nej. I skräckkabinettet. Hittar du något intressant? Tänker ni städa efter er den här gången? Så länge du inte samarbetar så kommer jag fortsätta att komma tillbaka. Får jag fråga dig en sak? Har du barn? Ja, en flicka. Hur gammal är hon? 12. Ja. Jag gör bara mitt jobb. Nästa gång kommer ena barnen i skolan. Jag kommer precis när det passar mig och jag ger mig inte förrän jag hittar det jag letar efter. Du vet vad jag menar. Stäng dörren efter dig. Vi är klara här. De hittade ju inte det här. Alltså, Gustav. Bra jobbat. Linus, kan du vänta lite, några minuter bara, så får jag prata med mamma. Har du tid ett litet ögonblick bara? Visst. Ja, hans trauma, det håller på att bli verkligt för honom. På dagen så är det ju lättare att hålla det här hemska som har hänt på avstånd, men på natten då kommer det krypande. Och på så vis så får ju inte kroppen den nödvändiga vilan. Jag kommer att pröva traumabehandling, men det känns lite för tidigt än. Vi får vänta lite med det. Men redan nu så finns det faktorer som kan bidra till att hjälpa Linus igenom det här. Du, Sonja. Linus studerar dig för att förstå hur han ska tackla sin egen situation. Så länge du inte ger utlopp för att visa din sorg, så kommer inte han göra det heller. Har du någon känsla av att livet börjar normalisera sig? Ja. Absolut.
Stackars dig och barnen. Hur har ni det? Ja, vi är så chockade. Fredrik som var en sån underbar människa. Isak! Gåsmamman är här nu! Gåsmamman? Vi kallar Fredrik för gåspappan. Det var hans kodnamn. Vi fick inte använda hans riktiga namn. Vad heter de andra två då? Ja, Niklas, han var ju storgåsen såklart. Och han, vad heter han, den här lilla människan? Just det, han var ju gåsungen. Här producerar vi det som antagligen är den bästa, renaste och mest potenta marijuanan i Nordeuropa. Vi måste försvinna. Vi reser långt bort. Jag är rädd. Om jag stannar kvar här så är jag rädd att det går åt helvete. Ja, Fredrik hade ju en plan. En krisplan. Och när vi hörde vad som hade hänt på radion så röjde vi undan, som han hade sagt. 12 timmars tokjobb. Everything disappeared. Och de andra två gårdarna då? The same. Vet ni vem majoren är? Nej. Vad ska ni göra nu då? Ja du. Ja, det är väl inte förbjudet att föda upp gäss. Vi klarar oss nu. Det här var Fredriks. Jag har gått igenom hela listan. Jag har varit i kontakt med varenda soldat. Men det verkar som det har varit en utrensning. Det finns ingenting kvar, inte. Inga pengar, ingenting. Jag är ledsen, sorry. Okej. Du. Tack. Nej, kom inte in. Du, jag fixar lite käk till dig. Jag tänkte att du var hungrig. Åh, helvete! Vad fan har du gjort? Du behöver inte tycka om det. Alltså, jag vill inte att Linus ser det här. Nej, men han kommer inte komma in hit ändå. Den är väldigt mörk. Johan säger att jag har talang. Johan? Magdas Johan. Vadå, har han sett det här? Mm. Jag får lektioner i hans ateljé nu. Jaha. Han har jättemånga tavlor som bara står där. Som är jättefina. Så jag fick en idé. Jag tänkte på, vad heter det, Kattis? Som har det där galleriet. Jaha. Ja, alltså... Det är inte säkert att Johans tavlor passar på Kattis galleri. Det är så jävla typiskt i dina fördomar. Jag har väl inga fördomar. Jag säger bara att det... Ja, men skit i det. Jag ska aldrig mer fråga dig om något. Men du, jag ska tänka på... Jag tänker på saken. Okej? Tack. Jag tror jag skulle bli jätteglad i så fall.
Vet Sonja att det var du som mördade Fredrik? Nej, det vet hon inte. Ja, det är bara en liten teori jag har. Måste jag vara här länge eller är vi klara? Du vet att Fredrik hade bestämt sig för att samarbeta med oss. Vi gjorde en deal. Jaha. Visst har ni varit kompisar sedan ni var barn? Småskurkar redan då. Han gifte sig med din syster. Du är bästman på bröllopet. Bästman? Ja. Du har gjort läxan, va? Ranko Dragovic. Jörgen Madsen. Ingen aning. Nej. De hittades skjutna i ett nedlagt lager i Nacka. Häng med nu. Fredrik skjuter Dragovic och Madsen. Sen fattar han att de jobbar för Christian Broman. Han får panik. Han bestämmer sig för att fly. Han gör en deal med polisen. Han vill berätta allt. Offra alla sina affärskontakter, inklusive dig. Sin kompis, sin partner, sin svåger. Men då är frågan, visste Sonja om den här dealen? Var hon med på att offra sin egen bror? Och i allt det här så är det fortfarande en grej jag inte fattar. Varför umgås din syster med sin mans mördare? Sonja hör inte hemma i det här sällskapet. Hon har gett sig ut på farliga vägar och hon har inte en jävla chans. Du vet det, jag vet det, men vet Sonja om det? Hej Sonja. Välkommen. Vadå? Kom. Vem är det? Har du använt en pistol förut? Nej. Här. Vi måste veta att vi kan lita på varandra, Sonja. Ta pistolen. Jag vill inte. Jo. Varsågod, Sonja. Vem jobbar du för? Vem jobbar du för? Svara! 1. 2. Jag jobbar för honom. Men vänta nu. Nu blev det ju helt tokigt här. De visste vilken affär du skulle handla i. Det var de som tvingade mig att döda din hund. Titta på honom. Vad heter han? Inget svar. Han vet inte vem det är. Då frågar jag dig igen.
Vem jobbar du för? Svara! Vem jobbar du för? Vem? 1, Nej. 2! Vänta, jag ska berätta. Vem? Steinberg Antonsen! Ni ljuger. Nej, jag ljuger inte. Han sa att du skulle betala. Det var ett lätt jävla... Fan också! Det var hans pengar, sa han. 10 000 skulle jag få. Jag behöver dem. Snälla. Lilla. Förlåt. Äckliga. Förlåt. Jävla kräk. Förlåt. Du säger inte ett jävla ord till Stein om det här. Fattar du det? Nej. Och nästa gång så tvekar jag inte att skjuta. Fattar du? Jag fattar. Du fattar? Jag fattar. Bra. Ta väl hem. Ja, alltså. Du ger mig all den information som jag behöver om majoren. Så låter jag dig och din familj vara i fred. Men kokainet då? Det blir en sak mellan Stein, din bror och mig. Låter det bra? Ja, en sak till. För att förvissa oss om att du engagerar dig i det här så har vi säkrat vissa fingeravtryck.